Ja, många barn i Sverige utsätts för våld och sexuella övergrepp. Det kan handla faktiskt om 200 000 barn och unga varje år. Barnombudsmannen har det senaste året lyssnat på barn och unga som har utsatts för det här och frågat dem, vad tycker de behöver göras? Vilken hjälp behöver man få? Vi har fått jättemånga kloka råd och det har vi också gjort en rapport som idag har lämnats över till regeringen, de som bestämmer i Sverige. I den här rapporten så säger vi att det är jätteviktigt att de som jobbar med barn i skolan, lärare exempelvis, blir mycket bättre på att se när barn mår dåligt och ställa frågor till barn. Hur mår du kan man fråga exempelvis. Och sen måste man förstås göra någonting när man misstänker att barn far illa. Och det är den andra delen av det som vi tycker är viktigt, nämligen att de som jobbar i kommunen, i socialtjänsten, som har ett extra stort ansvar att hjälpa barn som far illa, som mår dåligt, som utsätts för våld exempelvis. De måste bli mycket, mycket bättre på att berätta för barn vad de gör för barn och det måste vara lättare för barn och unga att kunna prata med socialtjänsten så att man får den hjälp man behöver. Det här har vi berättat om i den här rapporten. Nu tänker jag att du som ser det här, du kanske känner någon som faktiskt har drabbats av våld eller sexuella övergrepp i familjen. Eller kanske är du drabbad själv. Då är det viktigt, tänker jag, att du vet vad de barn och unga som vi har träffat har sagt till oss. De säger så här: man ska veta att det är aldrig ditt fel om du är drabbad. Du har rätt att slippa våld. Det är jätteviktigt att du försöker se om det finns någon vuxen som du litar lite mer på, som du kan prata med så att du får hjälp. Det är också viktigt att du vet att du kan ringa till oss på Barnombudsmannen. Du hittar numret på vår hemsida. Eller att du ringer till BRIS. Eller förstås också att du ringer till socialtjänsten i din kommun och ber om att få hjälp. För det är viktigt att veta att om man är utsatt för våld så har man rätt att få hjälp. Man ska inte behöva ha det så när man är barn.